Inslaget presenteras av Hotell Plaza, Room Apartment Hotel och Västerås Sinfonietta. Ja, här är det sorteringsarbete och urvalsarbete till en utställning vi ska ha snart i Visbo konsthall. Ja, den heter ju Jazz Street Tango. Kan du berätta lite grann hur, varifrån kommer namnet? Ja, det är ju ämnena som vi täcker. Dels är det ju så att vi är intresserade av de här områdena. Jag får ta mycket jazz och Lars dansar tango och fotografera i det sammanhanget. Och sen var en gemensam intresse för streetfoto och gatufoto ute på stan. Vi tyckte det var en väldigt bra kombination. Mycket för att både jazzen och tangon kommer från, ska man säga, gatumiljö. En miljö där mycket människor rör sig och kanske lite sluskiga ställen och sådär. Men som där sen har utvecklats i sina respektive miljöer till något riktigt bra. Tango startade en gång när jag höll på med barnteater och använde tangomusik som bakgrund. Och sen hamnade jag i tangons värld och där som blev tangodansare. Sen när jag blev med kamera så blev det ganska naturligt för mig att börja dokumentera det jag såg och kände. Så att dansa mest, men så började jag fotografera, och det har blivit ett stort intresse att fotografera tangon. Och det finns mina bilder med här i utställningen också, så det är jättekul. Egna intressen, egen upplevda händelser alltihopa. Hur mycket tid läggs ner på att fotografera? Det är ganska mycket, det är det. Och naturligtvis extra inför den här utställningen. Det kan man nog tycka är nästan ett heltidsjobb. Hur svårt är det att välja ut bilder till vernissaget? Ja, jag har nog lärt mig om fotograferingen, så är det nog det absolut svåraste, det att göra ett urval. Så att vi har ju stort antal bilder att välja på. Och sen har vi filtrerat fram det här med, dels har vi diskuterat, vi har tittat på varandras bilder och gett våra omdömen, vi har diskuterat med några andra också. Och till slut börjar falla på sin plats då att man vill ha bilder med lite variation också då. För att det är en sak att bara visa enstaka bilder, men nu gör vi ju en utställning och då är det en samling bilder. Och då måste man ha ett tänk också, bilder som ska passa ihop. Och det blir variation för er, för de som kommer att titta också. När finns utställningen att se? Den började den fjärde, söndagen den 4 juni och håller på till den 26 juni. Och den här Visbo konsthall är öppen framförallt på helgerna, men man kan komma dit även vid andra tider om man ringer i förväg. Jo, bland annat har vi fått stöd av Västerås stads kulturnämnd, vilket vi är väldigt tacksamma för. Och målet med utställningen är ju att den ska kunna gå runt i Västmanland. Och vårt slutmål är ju att den ska kunna visas på Karlsgatan 2 på Konstmuseet. Men för oss är det här ju konst. Och det som är roligt med det själva när vi startar med vernissaget den 4 juni är ju att vi har ju fotointresserade musiker som kommer också och spelar. Och det är gitarristen och kompositören Torbjörn Grass kommer ju. Och sen en saxofonist. Som heter Stefan Isaksson. En välkänd jazzmusiker. Har du någonting du vill hälsa till folk som är intresserade av att komma upp och besöka? Jag tror att ni får ett jättetrevligt utflykt med ett bra konstnärligt innehåll. Och vi har bilder som täcker många olika härliga ögonblick faktiskt. Både från musiken och dansen och från gatan. Jag tror att vi har fångat en del, som jag säger då, poetiska ögonblick. Så varmt välkomna. Inslaget presenteras av Hotell Plaza, Room Apartment Hotel och Västerås Sinfonietta.